Är det han som hjälpte oss? Hej björnen! Det här vi kallar för A Drink With View. Som ni ser fortsätter ju den här trängseln och hetsen. I eftermiddag ska vi ut och snorkla. Där bortåt någonstans på The Wall. Nu har Mia och Rafael bara en natt kvar på Credo. Jag hoppas de har det superbra förstås.